min blues. Hjärtligt välkomna ska du vara till Rädda Strömmingen. Vi sitter i Södra Teatern. Och bakom oss har vi backlinen till Steve Future Band. Då. Och med mig, ja, jag heter Stefan Pettersson förresten. Här har vi Anders Mannesten från... Jag är vd på något som heter Expedition Baltic Sea. Och vi jobbar tillsammans med Briggen Tre Kronor egentligen. Och jobbar med Östersjön som helhet och försöker informera och lära både allmänhet och skolor och politiker. Ja, och vi har Charles Berkow. Stämmer. Från Östersjöcentrum, och vi är en del av Stockholms universitet där vi samlar forskning om Östersjöns miljö, men också försöker få ut den till allmänheten och beslutsfattare och sådär. Och så försöker vi hålla lite koll på vad det är för beslutsprocesser som är på gång, alltså vad det är för beslut som är på gång, så vi vet när och till vem och vad vi ska få ut saker. Vad bra. Och tilläggas kan väl då att vi också har ett nära samarbete som organisationer. Och Östersjöcentrum har stöttat Briggen i många år, vilket är fantastiskt bra. Mm. Då ska jag trycka upp en film här som jag har tagit nyligen. Jag har varit ute och filmat lite. Jaha, jag heter Anders Jansson och bor på Björke ute i Haninge kommun i norra änden på Mysingen. Och har levt på fiske till största delen hela mitt liv då. Har en liten fiskodling också, odlar regnbågslax. Och nu för tiden är det helt inriktat på att sälja det lilla vi får fram då till närområdet. Till små restauranger, till exempel den här som vi sitter i nu. Och direkt till människor som bor här ute på somrarna och året om också förresten. Så jag har märkt förändringarna, vad som har hänt med alla fiskbestånd. Man tycker ju att normalt så borde de interagera, liksom att ett bestånd går upp när ett annat går ner. Men faktiskt nu så har alla bestånd gått neråt. Och det är oroväckande. Ja, vi tror ju att strömmingen är motorn i hela det här, en viktig, väldigt viktig ekologin. Strömmingen, vi får kanske en tiondel med strömming mot vad vi normalt brukar få. Strömming är ju det som faktiskt har funnits kontinuerligt, alltid. De andra arterna går upp och ner runt omkring strömmingen, men strömming har man alltid kunnat få. Men det är inte så länge, den är borta. Och fiskepolitiken, de har uppmärksammat att det är dåligt med fiskbestånden där inne vid kusten här. Så vi får inte fiska i våra vatten då med lekfiskeförbud och sånt där vi har fiskat i 1000 år. Bestämt själva hur vi har fiskat och det har funkat. Men det som inte har förekommit förr genom historien är att man utarmar ut i Östersjön. Alltså där som, det är där som uttagarna görs och det är det man måste begränsa om man ska göra något. Så vi får inte fiska torsk, men de här stora industribåtarna får ligga med sina jätteredskap över de djupen där torsken försöker leka. Och påstår förstås att de inte får några bisfångster av torsk. Och det tror inte jag på. Men så gör de förstås slut på basen för både torsk och för gös och gädda, det vill säga strömmingen här inne. Som är föda för dem. Och dessutom så den stora strömmingen, det vet ju vi, men de som bestämmer fiskeförvaltningen verkar inte inse det överhuvudtaget att strömmingen är ju en rovfisk. All den här stora strömmingen som vi rensar har kraftig magsäck och har de något i magen så är det småfisk.
alldeles säkert så finns det en koppling där emellan det här stora spiggbeståndet och det dåliga strömmingsbeståndet. Strömmingen faktiskt är nog kanske, i alla fall i dagsläget, till och med den största predatorn på spigg när det inte finns någon torsk. Storspiggen finns ju inte alls bara inne i vikarna, utan den är inne här ett tag på året, en liten del av dem, men stora beståndet finns ju från kusten och många distansminuter ut, alltså parallellt med var strömmingen går. Abborrar äter förstås också spigg och gös och gädda. Torsk skulle ju absolut göra det om det hade funnits någon. Det vettiga fiskeripolitiska beslutet har ju varit att begränsa det här industrifisket när strömmingsbeståndet är så dåligt. Låt ekologin självläka istället för att hålla på och till och med intensifiera industrifisket för att också fiska bort spiggen. Allting kommer ju åka med. Det går liksom inte fiska det här till rätta, utan upphör istället med fiske. Men det är inte fel att använda strömming till djurfoder om det bara finns strömming, men det är ju fel att hålla på att fiska ner ett bestånd. Totalt fel. Ska vi stanna där? Vi stannar där. Det är, ja, vad säger ni? Anders, han kör på. Ja. Han kör på, och jag skulle gärna höra på honom mera. För att jag tycker det är intressant och liksom det han säger. Det är inte allting jag håller med om. Men det är verkligen värt att tänka på det han säger, tycker jag. Mm. Han pekar ju verkligen på en viktig sak, att strömming är ju så att säga mitt i näringskedjan. Mm. Den håller rent spiggen neråt, och spiggen så att säga, när den exploderar nu, får ju äta annat. Så att, och likadant åt andra hållet med rovfiskar, med fåglar, med sälar och så vidare. Alltså det är en kollaps på strömmingssillbeståndet. Det är förödande för många. Och det är någonting som man har missat att det har varit på gång då. Man har trott att det finns mer än vad det finns. Överskattat. Man har överskattat då helt enkelt. Och så har man baserat då besluten på det. Fiskebesluten. Och så har man också tänkt för snävt när man har sagt hur mycket man får fiska. Man har inte tänkt på hur påverkar strömmingen andra arter som äter den. Ja. Hur påverkar strömningen andra arter som den äter? Det har man inte tagit hänsyn till. Man har inte heller tagit hänsyn till om det finns olika lokala bestånd som bara håller till här eller som kommer tillbaka hit år efter år. Och när man har ett stort industrifiske ute, liksom, om man riskerar av misstag utan att veta om det och slå ut något av den här lokala bestånden, ja, men då får det ganska omfattande lokala konsekvenser. Vi ska se, vi kör vidare. Han kommer berätta lite till. Det är bra. Jag fattar inte att våran myndighet som ska bestämma över det här inte inser det, och eller att inte politikerna vill ta sitt ansvar. Utan de låtsas som att det är gott om strömming. Och så kan man då låta de här stora båtarna som man då ger alla rättigheter fortsätta. Och det liksom normala fisket som alltid har förekommit, det förbjuder man att begränsa. Jag menar det som vi håller på med nät och de som fiskar för husbehov ute och roar sig och drar upp några torskar eller gädda i någon vik. Det förbjuds och regleras. Och så har vi sälar och skarvar som man inte heller bryr sig om överhuvudtaget. Då. Som gör kanske 4-5 gånger så stora uttag som vi nöjesfiskare och yrkesfiskare lokalt tillsammans gör. Det bryr sig myndigheterna inte om överhuvudtaget. Så att vi tycker att deras omsorger om fiskbestånden, det
spel för gallerierna, det är inte på riktigt. De åtgärdar sånt som inte har någon inverkan, och det som har inverkan, det bryr man sig inte om. Det funkade väldigt mycket bättre till för ja, min fars generation innan myndigheterna la sig i det här överhuvudtaget. Då skötte skärgårdsborna sina fladar och man fiskade utan några lagar och myndigheter la sig i det. Och det funkade. Det fanns ju 5 gånger så mycket fisk då som det gör nu. Försörjde Stockholm med fisk nu. Alltså man kunde ju äta fisk från egna kusten in i Stockholm till för några decennier sedan. Nu går det inte att få tag i längre. Att det inte alls bara några få, en liten yrkesgrupp som man vanvårdar eller så, utan det är en hel regions livsmedelsförsörjning som man totalt vansköter. Det finns en, som gör att det är kul för mig att hålla på och fiska, det är att folk är så glada. De köper våran fisk, det är inte alls särskilt billigt, men det är ingen som, alla tycker det är värt det. Det är ingen som, de tittar vad fiskbiten kostar och så köper de det. Så det finns en väldigt stor efterfrågan på lokalt producerade, bra och fina livsmedel. Och hela det, den nyttan av fiskbestånden, det negligeras helt och hållet. Vi behöver inte ha så här många sälar som vi har. Vi har kanske mellan 50 000 och 80 000 gråsälar i Östersjön. Man skulle kunna betrakta det som man gör med vargar, att man kunde ha ett bestånd som, så att sälarna genetiskt säkert klarar sig. Och då, ja, 10 000 sälar sa Helcom en gång när sälen höll på att utrotades nästan på grund av miljögifter. Att när den kommer upp i det, då kan vi återinföra skyddsjakten på sälen. Nu har vi mellan 5 och 10 gånger så många sälar. Vi behöver inte ens för sälens skull ha så många. Och sälen äter fisk, sälen parasiter är ett allvarligt hot mot torsken, mycket allvarligare än det riktade torskfisket. Men det vill man inte göra någonting åt. Och så har vi skarvar då, som har mellanskarven som har etablerat sig här för 2-3 decennier sedan, som aldrig har funnits förut. Och de ska finnas i obegränsat antal. Vi kan ha mellanskarvar, men vi behöver inte ha så många. Och för mellanskarvarnas långsiktiga överlevnad så kan inte våran kust vara viktig, eftersom mellanskarvarna har klarat sig genom årtusenden utan att bo här. Så att de som förvaltar måste tänka lite grann på historien och på hur det ser ut i sjön. Det önskar vi oss. Så kunde vi ha gott om fisk i sjön och ha mycket nytta av den istället. Okej. Tack ska du ha, tack Anders Jansson. Tack för att du var med. Ja, tack, tack. Hej. Jaha. Följer vi upp det då? Det skulle vara jättetrevligt att sätta sig ner med en kopp kaffe då tillsammans och resonera, ja, lite djupare om det här med Anders. Det funkar lite onödigt. Ja, precis. Men jag tänker på liksom en sak som han sa där, liksom om strömmingen och de olika fiskarter och sådär. Liksom om man låter naturen återhämta sig och reglera sig själv och så. Det finns en del som menar på, ja men så bör man tänka på skarven också. Därför att liksom när örnen försvinner på grund av miljögifterna, då är det ingen som håller efter skarven på samma sätt, naturligt. Men som örnen återkommer, vilket de gör nu, då kanske de på sikt också kan hjälpa till att reglera skarvarna som en del av dem. Det kanske inte räcker och det kanske inte kommer tillräckligt snabbt, men det är en av de sakerna man funderar på. Sen så är det klart, det är ju så att lokalt vid kusterna så kan skarven och sälen spela en stor roll. Det tror jag.
ute till sjöss, ute till havs, mm. så är det en annan sak. Då. Mm. Nej, det är klart. Kustfiskarna ser skarven på östkusten betydligt oftare. Men, man ser ju också, tycker jag, en uppgivenhet. Ja. Vad han säger, det är ju det att politikerna förstår inte. Och det är ju då en väldigt stor utmaning i sig. Och det han säger är ju egentligen enkelt och logiskt och borde säga, ja, så gör vi, alltså i vissa sjok. Jag menar, det industrifisket vi har, det är klart man ska reglera sånt, ställt mot hans perspektiv och den lokala fiskeriet. Sen upplevde jag att allt är emot honom. Skarven, sälen och alltihopa. Och det blir ju ett större grepp det måste titta på. Mm. Ja, han är ändå positiv mot sina kunder. Ja, verkligen. Ja. Och det förstår man. Men liksom, det är något speciellt med att köpa lokalt producerad mat från den som har tagit fram den. Jag vet inte. Det sitter i generna. Alltså, ett stenkast härifrån då, på Södermalm så har man bondemarknad då på hösten. Och det är trångt med folk för att köpa liksom, ja. Ja. Grönsak och så från de som har fått fram det. Basic. Ja. Ja, och det är himla skönt, det är himla skönt att träffa bönderna också och prata med dem och så. Ja. Så det är klart att det där är någonting viktigt och något att värna om. Ja. Nu är onödigt, det ligger ju en bit ut i skärgården. Vi ska ta oss in i skärgården nu, vi ska in i Lennåkersviken. Och här är det barnkammaren, Gösens barnkammare. Och här har det pågått då provfiske och då har jag Ture Hagman med mig här. Det här gjorde jag nu i förra veckan, alltså fredags. Så att det är en vecka gammalt. Det var hade regnat väldigt mycket då. Ja, just det. För man kan säga att det var grumligare än grumligt i vattnet. Kan man säga. Så att det är lite där det ser ut. Har man också fiskare? Ja, han är fiskare. Jag ska köra den också och den är lite kortare, men men väldigt, nu pratar vi verkligen om skarv och säl. Ja. Det kommer komma upp här. Ja, hej, jag heter Ture Hagman och är yrkesfiskare i Stockholms södra skärgård. Och jag är väl fiskare i minst femte generationen. Och jag har ju trålfiskat och fiskat med ålbottengarn, nätfiske och håller på med det mesta, rypper. Och just nu håller jag på med ett provfiske åt SLU som varar väl i 5-6 veckor. Och jag tänkte ta upp det här med den här MS, det här med att de fick det, vad heter det? Att det vart miljöcertifierat, vad är så? Och det är ju helt galet att utarma hela Östersjön på strömming här uppe i norra Östersjön när vi har ett eget bestånd här uppe. Så det är beklagligt. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Den här märkningen MSC. Och hur funkar den? Ja, jag är inte så jätteinsatt i det, men man har ju fått myndigheterna och certifiera den som hållbart fiske, vad jag förstår. Men då får man betala då för att vara med där, eller? Jag vet faktiskt inte hur det ger där. Jag har inte satt mig in i det där. Man blir så förbannad när man tänker på det bara. Ja, ska vi stanna där? Kan vi göra? För att det här med MSC-certifieringen, det är en intressant fråga. Det är inte myndigheterna som står för den, utan det är liksom en mer privat... Är det Världsnaturfonden? Nej, det är inte de heller. Det är inte de heller. Nej, utan det är liksom en fristående. Okay. Och de har haft en... alltså en fråga är liksom... Hur mycket ska de ta hänsyn till annat än hur mycket fisk som finns i havet? Alltså, de har tittat på liksom hur mycket strömming som finns i havet som helhet. De har inte tittat på
just den här problematiken, det här problemet med att du har lokala bestånd. Och det är det han tar upp här. Mm. Vi har lokala bestånd som riskerar att slås ut av det större utsjöfisket. Och då säger man inom en, man säger, jo, det där tar vi gärna hänsyn till. Men vi går inte bara på vad fiskaren säger, utan då måste vi ha liksom forskningsunderlag att vila på. Och det har man inte haft. Nej. Och det är ett problem. Men nu finns det en ny teknik, den här DNA-tekniken. Och med den så kan forskarna gå ut och kolla på ett helt annat sätt än vad man kunde tidigare. Att det faktiskt finns lokala bestånd som skiljer sig genetiskt. De kan ju kolla på DNA där. Det finns forskargrupper i Uppsala som håller på med det och tittar på det. Möjligen så kan det vara liksom en hjälp till både fiskaren och MSC att landa rätt nästa gång. För man kan säga att MSC, Marine Stewardship, det är alltså, de tittar ju lite vidare också. De tittar ju på hela leverantörskedjan egentligen. De ska ju säkerställa allt från fiskaren till via transporter till butik och så vidare. Så att de har ju en annan roll och är mycket ifrågasatt i många fall. Eftersom det känns lite svårt att få det greppet. Ja. Och så för det mesta så är det bättre med det som är MSC-märkt än det som inte är MSC-märkt bland de stora då som du köper i butiken. Om du kan köpa från en liten då så är det en annan sak. Just det, de här är ju små. Ja, precis. Men vad heter det? De tar inte hänsyn. Alltså det är samma sak som med fiskeförvaltningen. Det finns saker man inte tar hänsyn till som är viktiga. Vi kör vidare. Så ska vi se vad han säger. Han kommer nog gå vidare här. Ja. Han fastnade på den där. Men hur ser det ut med strömmingen nu, tror du? Kommer det? Vi hade 8 strömmingar här idag. Ja, vi hade 8 strömmingar i ryggen idag. Och det har ju stått i 2 dygn. Och det är otroligt lite. Det ska ju vara mycket, mycket mer. Det ska ju vara lektappar här inne. Vi är nu längst in i skärgården, i de innersta vikarna. Där det var enormt med strömming förr. Så att det påverkar ju fisket enormt. Eller fisket påverkar enormt vårat fiske här inne i de inre vattnen. Det finns lite rätt många olika arter. Ål hade du, sa du, och lite abborre och gös. Men generellt sett, du har provfiskat här i, vad är det, 7 år? Ja, jag har provfiskat här i över 10 år. 10 år? Okay. Så att det har ju minskat alla sorterna. Idag fick vi 7 gösar då. Och det var ju ganska många mot vad vi har fått förut i år i alla fall. Och så var det ju ålar också. Men i och med att det är så regnigt så rör sig ålen mera också. Och de flesta ålarna är ju skarvrivna, som skarverna håller på och lekt med. De har lyckats smita undan då. Och även alla fiskarter är ju drabbade av skarven. Det är ju både björkna och mörten och abborren särskilt är ju väldigt utsatt. Och ålen och sutare har vi. Vi har inte så många arter i Östersjön, men de arter vi har, de flesta är ju skarvrivna. Hur mycket skarv hade vi här idag? Ja, idag hade vi nog, vi åker ut och räknar på en liten hälla här utanför fiskeplatsen och då är det ju, idag hade vi någon 180-185 stycken där som satt. Och de har ju varit här inne i viken nu tidigt på morgon och fiskat. Och det är klart att det tar ju på alla bestånd. Men nu är man tillåter att ha så mycket skarv. Det här med att det finns ju någon regel att man får ta bort eller skjuta eller picka ägg som det heter. Men hur går det med det då? Länsstyrelsen har gett tillstånd till saker, men hur går det med det? Ja, det är svårt för att de här kolonierna, de flesta kolonierna är ju trädbon. De är ju väldigt höga, de här träden. Så vi kommer inte åt att oljera äggen. Och man törs inte sätta någon hög stege mot trädet heller, för träden är ju så dåliga. De är ju döda.
sträcket har ju tagit död på allt levande. Så att det är ett problem. Så vi har ju fått tillstånd att olja ett antal ägg. Men det är inte så många som är oljade här nere i södra Stockholm. Men sen har vi ju, jag har ju skyddsjakt i och med att jag yrkesfiskar. Så jag kan ju, jag har ju begärt att få, vad heter det, skjuta skarv på Fiskarförbundets kvot. Det är ju 1900 skarvar här då. Så att det gäller ju hela året. Så det ska vi ta tag i. Är det, känns det som om länsstyrelsen hjälper till eller? Och får det här gjort eller? Ja, länsstyrelsen är väl inget större problem med. Det är ju alla överklaganden som blir då ifrån de ornitologiska organisationerna som förhindrar det. Hur ser du på Världsnaturfondens agerande när det gäller det här? Ja, de förstår nog inte vad det handlar om riktigt, det tror jag inte. Eftersom de fattar de beslut de gör. Det är ju beklagligt det också. Hur ser du på vilken åtgärd är som är viktigast just nu då för typ vår lantbruksminister ska väl göra något uttalande snart hoppas jag, men vad tror du? Kommer det hända något? Nej, det tror jag inte. Det är sån flathet så det, jag förstår nog inte riktigt vad det handlar om heller. Det är ju såna otroligt stora uttag som skarven gör på våran skärgårdsfisk här. Så det, och i och med att det inte finns någon strömming, då annars har ju skarven kunnat leva på strömmingen som kommer in. Men i och med att det inte finns någon strömming så äter den ju andra arter. Den äter ju i alla fall mer än 40% abborre. Så abborrbeståndet är ju väldigt utsatt, det lilla som är kvar. Finns det något politiskt parti idag som har sagt sig jobba för en levande skärgård? Ja, vi har ju en centerpartist har vi ju då i Haninge kommun. Han är ju väldigt engagerad i skärgårdsfrågor. Annars är det nog inte många som har tagit an det. Nu får du ett slutord här. Vad ska hända nu då? Ja, jag tror inte det kommer att hända så mycket. Det kommer nog bara rulla på som vanligt. Det är ju tråkigt att vi inte kan få bukt med både skarv- och sälproblemet och det stora industrifisket som sker precis utanför vår skärgård här. Men om det inte finns någon fisk kvar, då kommer inte de vara kvar heller, eller hur? Jag menar... Nej. De kommer att fiska på det lilla som är så länge det går. Sen så byter de ju sort bara och flyttar till Västerhavet eller flaggar ut båtarna och fiskar utanför Afrika. Det finns ju många alternativ. Ja. Ture, du ska ha ett stort tack för att du ställde upp. Ja. Vi hörs igen. Ja, det syns. Ha det bra. Tack. Hej. Skarvriven 50. Gös 49. Ja, den är napsad. Den här är napsad. Den här är också 43. Man ser ju de här märkena här. Är den skadad? Ja. Gösen 43, ja. Och sen har vi en 41. Och den är också skarvig. Det ser man nu. Sen är det gös, en fin 33. Ja. Det var det. Gösen var riven. Det var det. Det var en till intressant film. En till person som är intressant att lyssna på. Ture Hagman är väldigt kunnig. Ja, ja. Han är ju, det är femte generationen fiskare, eller kustfiskare då. Mm. Men han har ju även trålat. Alltså, så att... Ja.
Han hade en poäng som jag gärna tar fasta på som var väldigt viktig. Ja, han hade flera stycken, samspelet mellan dels industrifisket och sen vad som händer i skärgården och sen de olika faktorer som påverkar. Man var inne lite grann på att det här med skarv, det antalet vi har skulle kanske inte vara så farligt för de andra fiskarterna om vi hade strömmingen. Ja, just det. Och det blir liksom kombination när du har både skarv lokalt och brist på strömming och övergödning och kemikalier och i vissa vikar så kan det vara problem med mycket fritidsbåtar då som virvlar upp och ställer till det. Ja, det här är ju Lennåkersvik. Där får man inte fiska nu. Ja, ja. Till och med slut av juni, va? Ja, ja. Men som sagt, när du har flera olika faktorer som påverkar, ja, då blir det sårbart för den här sista som i sig annars skulle inte vara så farligt. Men den sista droppen då, du har allt för många faktorer som påverkar strömningen. Ja, och för många möjliga sista droppar då. Ja. Utarmning. Ja. Cocktail-effekter som man säger, ja, runt de flesta av de här frågorna. Alltså. Mm. Ja, det är ju... Bägge de här fiskarna tar ju upp det här. De är ju från våran södra skärgård också. Då. Så är det ju. Jag har en... Jag har två filmer till som jag skulle vilja visa. Mm. Och en är från Hallandskusten. Och han är en av de som verkligen har varit aktiva länge. Och han går in på det som jag vet att du har jobbat mycket med. Det här med kvoter och sånt. Jag heter Viking Bengtsson. Jag är fiskare i norra Kattegatt i Kungsbacka kommun. Har varit under hela den tid som Hallandsfiskarnas avdelning 9 fanns och var ordförande för dem. Jag har suttit i den nationella i Sveriges Fiskares Riksförbunds nationella sillkommitté i många år. Jag var med under hela den tiden då omvandlingen av sillfisket ägde rum. Ja, ungefär där. Jag har fiskat rätt mycket sill själv också. En liten båt, en liten järnare, så jag är med i det riktiga gänget. De har järnare. Ja, ungefär så är det. Och vi har Kattegat här utanför oss och här vill då Länsstyrelsen i Halland förbjuda en stor sillfiske, men inte sillfiske med de stora båtarna, utan man vill stänga sillfisket för de små garnbåtarna i Halland. Man gör precis tvärt emot det vad man gör i övriga Sverige, och så blir regeringen glada och så blir Miljöpartiet glada för att det försvinner ytterligare några småfiskare ifrån kusten. Om man sen börjar att gå in på den historia som har varit, varför det här systemet kom till då med köp och säljbara kvoter. Och det är ju många då som tror att det här var någonting som fisket drev fram. Det var inte på det viset, utan det var regeringen och samma partier som sitter idag som drev fram detta. Och det var det att man ansåg att det var en överetablering av sillbåtar. Och istället för att statsmakterna gick in och sanerade det här, så skulle då fisket själv genom lånade pengar sanera det här själva genom att köpa upp varandra. Och det var precis det vad som hände. Över en natt försvann i stort sett 50 sillfiskare ifrån Halland. I och med att deras båtar då såldes till i huvudsak Bohuslän och Göteborgsområdet. Då. Och då sålde man båtarna med kvoter och så
blev de båtarna som man hade sålt och de blev liggandes vid kaj. Och de andra båtarna, de andra kvoterna, de gick till större fartyg då. Och det säger ju sig självt att det här var liksom inte gratis, så att de då som fick de här nya kvoterna, de har ju utnyttjat dem så mycket de har kunnat. Där stannar vi. Mm. Ja, jag brukar försöka förstå det här med kvotfiske. Jag tyckte jag fick en bild av vikingarna bättre där. Jag vet inte om det är någon som har forskat i det djupt. För mig var det svårt i början. Jag börjar lära mig lite nu, men... Ja, men det kanske är någon som kan fylla på. Kanske du kan det, Charles? Ja, alltså det är två olika saker man pratar om där, som det gäller att hålla isär. Det ena är när man diskuterar kvoten, är frågan hur mycket ska man få fiska totalt? Den andra frågan är, som han pratade om, det här med ITQ-systemet. Det är liksom hur ska fisket fördelas mellan olika fiskare? Och sen så finns en tredje sak där som han snuddar på, och det är att hur gör du när du har för många fiskare som är för duktiga i relation till den mängd fisk du har? När de säger liksom att vi har fiskat här i fem generationer. Ja, men för fem generationer sen så hade man inte ekolod. Man hade inte liksom så mycket teknik, man hade inte den möjlighet. Det fanns inte lika många fritidsfiskare som hade båtar som kunde lägga ut 100 meter nät överallt och sådär. Och så hade man inte de stora trådarna. Så det har hänt mycket saker då som gör att det är ett problem. Att man har för många för goda möjligheter att ta upp fisk i relation till hur mycket fisk man har. Och då är frågan, hur ska man fördela det? Där är han inne på någonting som är väldigt viktigt, och han tar upp viktiga saker som hände när man införde det här nya systemet. Men en sak fick han där om bakfoten, och det var vilka politiska partier det var som införde systemet. Det är inte det som vi ska diskutera här kanske. Nej, men det gör han. Men det gör han. Och det är helt enkelt inte rätt. Det var inte de partier som nu sitter i regeringen som införde det systemet. Sen så ska man också säga, han säger att det var ju inte fiskare som drev på. Vissa fiskare drev på. Okay. Och vissa fiskare blev nog väldigt glada att de kunde sälja sina båtar. Kanske in, betala skulden, gå i pension. Och det är många som fortfarande vill utveckla det system, utöka det till nya fisken. För att en del ska kunna sälja kvoten, sälja båten. Mm. Vad säger du, Anders? Har du någon koll på Hallands? Nej, egentligen inte. Men även om det är liknande problematik, så är det stor skillnad på Västerhav och det vi pratar om. Alltså innanhav egentligen, och med bräckt vatten. Men det är ändå de båtarna där som är i Östersjön, ja, till stor del. Så att, och, det är ju det som, och det kommer de ju tillbaka till allihopa, självklart. Ja. Det stora glupska industrifisket ända in. Och tyvärr tycker jag hör en uppgivenhet inför det politiska etablissemanget. Vi ska köra lite. Ja, kom man in på torsken där? Jag tror jag kom in på torsken, ja. Ja, men det är bra. För det är spännande, det som händer med torsken där på västkusten. Och det ligger ju liksom i företagandets natur. Att man ska använda de förutsättningar man får för att sitt företag ska gå vidare, och så är det i fisket också, va? Men därför blir ju också hela debatten helt sned när man börjar prata om att alla som har stora flyttrådsbåtar eller varbåtar är skurkar. För det ligger inte till riktigt på det här viset, utan är det några som ska prickas för det här, så är det de politiska partierna. Och det är riksdagsmännen som ska ut på Stortorget och få berätta vad de har ställt till med. Det värsta är att de vet ingenting. Utan de har bara kört på det här. Stort är vackert. Vi har haft andra samhällen som också har tyckt stort har varit vackert. I gamla Sovjetunionen var det jättepopulärt. Stort är vackert. Vi vet hur det gick för dem.
Och nu är vi på väg att göra samma tavla med det svenska fisket då. Att här då är en kris på sill, det beror ju också på att förvaltningen har varit dålig på det här. Man kan säkerligen fiska mera sill, både i Kattegat och Östersjön, om man ser till att tillväxten är maximal och man ser till att skydda lekplatserna. Detta har inte myndigheterna överhuvudtaget varit intresserade av. Utan man har bara sagt så här, ja, vi har så och så stora kvoter och de har man i princip fått tatt överallt. Bara här utanför som vi är nu som inte syns för det är ju en massa dimma. Här ligger då flyttrådsgränserna så nära land så att de blir. Så att vi som har våra kräftburar här ute, vi har alla våra kräftburar utanför trålgränserna. För att trålgränserna går så väldigt, väldigt långt in då. Och nu när man då ska förbjuda det kustnära sillfisket i norra Halland, så innebär det att ska vi då kunna fortsätta fiska sill, så är vi tvungna att gå utanför trålgränserna. Tvungna att gå ut med våra garn i de områden där flyttrålarna kör på vintern. Och det här kommer att bli ett jävla liv. Det vet man om, men det skiter man i ifrån Länsstyrelsen i Halland. Och hon, Erika då, som är fiskerikonsulent, hon har samma uppfattningar som oss. Men naturmupparna kör över, som vanligt. Och det var lite om situationen här. Sen har vi ju den här situationen med Östersjön. Och vi har Kattegat här utanför och Kattegat är på sätt och vis en del av Östersjön. Där stannar vi. Det har varit inte så mycket torsk där. Nej, det kommer inte så mycket torsk där heller. Men det speglar situationen. Det kommer inte in så mycket torsk, punkt. Nej. I Kattegat. Nej. Det är ett problem. Det försvann för 20 år sedan. Och det är lite intressant för att där också där stirrar man blind då på mängden och inte tittade tillräckligt mycket då på de olika delbestånden. Så råkar man slå ut dem. Och de har inte kommit tillbaka. Nej. Och det är en viktig sak att tänka på också. Att en del av de förändringar som vi ställer till med, de går inte att vrida tillbaka. Nej. Särskilt lätt. Viking, han är ju burfiskare, säger vi. Ja. Han fiskar krabba och hummer. Ja. Han berättar incidenter, så att säga. Ja. Att det finns även de som tjuvfiskar på det sättet. Då. Så det är lite krig om platsen. Kan man säga så. Men just som du är inne på det med förvaltningsprinciper, hur gör man? Jag menar, torsken har ju kollapsat mer eller mindre, även om det finns vissa bestånd som lever vidare i Östersjön. Men nu hörde jag nu begreppet slipssill också. Okay. Att de stora försvinner liksom med det. Går vi mot samma förvaltningssystem så får vi en kollaps på sillfisket också, strömmingen. Eller hur? Risken finns definitivt. Ja. Och som sagt, för en kollaps vill man inte ha. Nej, så då vill man inte ta den risken. Och då vill man göra det man kan göra för att undvika den. För vi vet ju hur förra förvaltningsmodellen gick, höll jag på att säga, med torsken. Ja, men som sagt, det är flera olika faktorer som påverkar det. Alltså, det är lite svårt att säga hur mycket beror på fisket på torsken, hur mycket beror på fisket på strömmingen som torsken äter, hur mycket som beror på övergödningen och brist på den typen av föda som påverkas det, hur mycket som beror på sälmasken som någon var inne på. Men det man kan säga, det är liksom att om du har alla de här andra problemen, då blir sälmasken värre. Ja. Mm. Då. Just det. Och därför så är det viktigt att göra någonting och det man kan göra någonting. Ja, jag har en film som handlar om tiamin.
Och sen har jag ett slutord av viking också med Östersjön. Alltså. Ja. Men jag vet inte om vi hinner köra allting. Men jag provar så kör vi den här med Josefin Engelhardt. Så ska vi se. Har jag pratat för mycket så får du väl klippa bort det. Så. Ja, det gör vi. Nej, det menar jag inte. Jo, nej. Det är... Nej, absolut inte. Men vi går in på vad kan vara en orsak till den här slips. Ja, absolut. Sillen och slips, torsken. Ja. Kan det här vara en av orsakerna? Inte vet jag. Men det här har ju pågått en forskning runt det här med vår Lennart Balk då. Ja. Som egentligen skulle ha varit här, tycker jag. Men hon har hittat en bra kompis som ska hjälpa honom här. Mm. Fiskar, då är det både amerikansk och europeisk ål. Och sen även 6 olika arter av laxfiskar som är drabbade. Och sen som jag sa, även amerikansk alligator. Och nu går jag över till de arter som vi inte har publicerat än. Men vi har använt exakt samma metoder som när vi har gjort alla de här djuren. Så att det är ingen tvekan om att det är bara att vi inte har publicerat än. Då har vi sett att får, dovhjort, älg, rådjur har brist. Torsk och skrubba och även honungsbin. Ja. Så där är tungt. Ja, just, ja men absolut. Då är däggdjuren med. Mm. Och jag är liksom absolut ingen expert på timin heller. Nej. Men. Nej, men jag har försökt att läsa på lite om det. Och om jag förstått det rätt, och det här är en fråga till dig, om hon tar upp det. Vad beror den här tiaminpressen på? Så vitt jag förstår så bildas tiamin utav arter längre ner i näringskedjan. Om det är liksom växtplankton eller så. Och det bildas olika mycket av olika arter. Och de här arterna bildar olika mycket beroende på ljusförhållanden, temperaturförhållanden, salthalten och sånt där. Och det betyder att om du går in och mixtrar med salthalterna, med ljusförhållanden, det vill säga övergödning, och med övergödning i övrigt och med temperaturen, så får du dels en del producerar bättre, en del producerar sämre. Och en del arter gynnas och en del arter missgynnas. Och det skulle kunna vara en förklaring till den här liksom enorma storskaliga. Du mäter, liksom, du hittar nästan överallt i världen och för olika arter och sånt där. Att temperaturhöjning, andra liksom storskaliga miljöfaktorer har rubbat den här tiamin, primärproduktionen av tiamin. Jag har skrivit att du har formulerat en fråga. Det har vi spelat in. Ja, men tar hon upp det? Ja, nej, jag vet inte det. Jag kan inte säga, men vi har gjort så här att eftersom att Lennart inte kan vara här, ja, just det, ja. Så har han nu fått en fråga av dig. Okej, okay, ja, men precis. Ja. Så den kommer jag ge honom. Ja. Så kommer han få göra ett svar på det. Ja, ja, för att så har jag förstått det när jag försökt att läsa på. Mm. Om det är på det sättet, då är det frågan, vad gör man åt det? Bra. Ja. Vad gör man åt det? Ja, exakt. Och om det beror på liksom att storskaliga miljöförändringar, om det kan vara temperaturen, ja. Om det kan vara liksom kemikalier, om det kan vara övergödning i Östersjön, salthalten, ljusförhållanden. Om det är de sakerna som har rubbat primärproduktionen, vad gör vi för att återställa temperaturen, salthalten, ljusförhållanden, vad det nu kan vara för någonting, vad det nu var för något. Och då kommer vi tillbaka till grundproblemen, klimatförändringen, övergödning. Ja. Det har ställt till det för oss. Ja. Och det här är på sätt och vis både väntat och oväntat. Det väntat på det sättet att det ger en massa kedjeeffekter. Det är oväntat på det sättet. Vi har inte kunnat förutse vilka kedjeeffekter de här kommer att bli. Nej. Jag tänker inte svara på det där, men däremot vet jag att tiaminbristen finns i lax på kaliforniska kusten. Så, så den finns alltså över hela jorden. Ja, alligatorer i Kanada, liksom, fisken i Blekinge, eller fåglarna i Blekinge var en stor grej då för 20 år sedan.
Men som sagt, så vi har ställt oss frågan, liksom, okej, om det nu i den mån, för att vi var inne på det med slipstorskar och slipsillen och sånt där, i den mån det beror på tiamin, vad gör man åt det? De här storskaliga sakerna, de är svåra att påverka på kort sikt. Det ger liksom ytterligare skäl att minska övergödningen och minska utsläppen av växthusgaser. Men även om vi gör det så kommer det ta lång tid innan det hjälper Östersjötorsken. Ja, vi kan... och då tänker vi att ja, då bör man göra det man kan göra för torsken. Vissa saker kan man göra på kort sikt, vissa saker kan man inte göra. Man är tillbaka till det här med försiktighetsprincipen egentligen. Vi har experimenterat med moderjords system utan någon djupare reflektion. Liksom. Och då är man inne lite grann på en av de saker som Viking Bengtsson klagade på när han sa liksom att miljömupparna var inne och förhindrade oss. Jag vet inte riktigt vad det beror på. Jag misstänker att det kan hänga på att man har vissa områden som man vill skydda, alltså ge totalt skydd också från fiske, därför att det är liksom viktigt för biologisk mångfald. Och då, när du har tagit bort torsken, när du har gett så mycket till de storskaliga, när de små har så lite kvar, så är just att du skyddar det här området, det kan vara just den här sista halms, den sista droppen då som får bägaren att rinna över för dem. Men då inte, för mig så är inte problemet den där sista droppen, utan problemet är de isbitarna du har lagt i koppen innan då. Ja, vi ska se, jag tänkte vi ska ta avsluta med Viking, för han har ju berättat om Östersjön för mig. Så jag tänkte att jag ska visa det, och den är inte så lång, och sen är det nästan slut på det här för idag. Vad som då gäller sillen i Östersjön så, och det fiske som bedrivs där, så är det ju på det viset, och det här är ju någonting som folk i allmänhet inte vet om. Och det är ju det att man får inte använda sill fångad i Östersjön till människoföda. Utan Sverige och Finland har en dispens på det. Och när man då har fiskat den sillen som behövs för konsumtion i Sverige och Finland, så går det övriga till fiskmjöl. Och det här är ju en fråga i och med att, att Östersjön är så dioxinbelastat då. Och när man, när man då gör fiskmjöl eller fiskpellets av det här, så kan man då göra det dioxinfritt. Vilket inte går att göra när man steker det i stekpannan. Så det är därför då så att säga det här går till fiskodlare i huvudsak, men det går också en hel del till som näringsberikningsmedel till andra svenska livsmedel som vetemjöl och annat då, även om det inte är några stora bitar som går den vägen. Då finns det en idé om att i och med att sillen är dioxinbärande, så ju mer sill man fiskar ur Östersjön, så mer dioxin tar man ur Östersjön. Och det ligger ju en poäng i detta, men för att det här ska fungera så måste du hela tiden ha maximal tillväxt på sillen. Alltså du måste på något sätt se till att lekplatserna är skyddade. Det är någonting som de svenska myndigheterna har oerhört svårt att förstå. Och de som äger de stora båtarna, de fiskar där de har tillåtelse. Men ger myndigheterna då de tillåtelse och går nära land och fiskar på lekplatserna, då går de nära land och fiskar på lekplatserna. Så det här problemet ska vi inte egentligen skylla på dem, på sillfiskarna, utan det här är ett myndighetsproblem. Och det här måste vi ha klart för oss. Och vi måste ha klart för oss för dessa rent ut sagt fega riksdagsmän som finns. Och särskilt de då som säger sig slå vakt om miljön i exempelvis Miljöpartiet, Vänsterpartiet, Centerpartiet, att de reser sig upp och säger nu får detta jävla med vara slut. Utan nu måste vi se till så att vi räddar
sillen i Östersjön. Vi måste se till så vi kan lyfta så mycket dioxin som möjligt ur Östersjön. Men vi måste också se sambanden mellan sill, skarpsill och den stora predatören, det vill säga torsken. Så den hela tiden har någonting att äta av. Och då är det på det viset att torsken äter hellre storsill än vad den äter skarpsill. Och det finns ett gammalt uttryck som är så här. Storsill betyder stor torsk. Och det är på det viset. Så man missar så att säga hela vägen. Och de människorna som lyfter i lätta änden här och ligger på de stora båtarna, de är skurkarna, istället för att ta i sina riksdagsmän. Det är fegheten personifierade. Och ibland är man glad att man inte tillhör det gänget som springer omkring med spinnspö efter kusten här. För så feg som de är har jag aldrig varit. Så det är liksom den biten som det är då, va. Så att vi måste ha klart för oss att för att vi ska få någon ordning på Östersjön så måste vi lösa frågan med lekområdena. Vi måste lösa frågan med dioxinet. Och, men inte minst, så måste större uppmärksamhet riktas på tiaminfrågan, det vill säga B-vitaminet som finns i haverna. För att om inte det gör sin funktion så spelar det ingen roll vad vi gör. Då finns ingen tillväxt ändå. Det var lösningen. Ja, i alla fall ett förslag. Okej, frågor på det? Eller en kommentar? Du har... såg jag, nu stod inte vimplarna där i burarna. Alltså du har fyra ben på stolen, va? Mm. Ja, det är ju... Om du kapar en del av något av de benen, då blir stolen vinglig. Absolut. Du har biologisk mångfald, de olika arter, samspelet där. Du har fisket, du har kemikalier, du har övergödning, du har klimat, salthalt, temperatur och sånt där. Alla de där samverkar på ett bra sätt eller ett dåligt sätt. I vissa områden så har du skarv och säl. I vissa områden har du mycket fritidsbåtar och sånt där. Man behöver en helhetssyn på det här, men man behöver också liksom ha klart för sig att även om det skulle vara tiamin då som är det stora problemet, ja, vad gör du då? Och som sagt, ju fler isbitar du har hällt i glaset, desto större risk att den där liksom, sista droppen får dig att rinna över. Så. Han har jättemånga viktiga poänger där. Ja. Man har tillåtit, vi skrev en artikel på vår hemsida då för ett par veckor sedan om du har en trollgräns. Du måste ha dispens för fisk inom den trollgränsen. Ja, just det. Du måste söka dispens. Och någon måste säga ja eller nej. Storbåtarna har sökt dispens. Och? Havs- och vattenmyndigheten har sagt ja. Oj då, det var inte så bra. Och då har politikerna gett Havs- och vattenmyndigheten den mandatet. För att den godartade förklaringen är att man säger att de har bättre koll än vad vi har. Ja. Det elakartade förklaringen är att om de säger nej så är det de som får kritik från den som har velat fiska där som inte får fiska där. Det är svårt att veta vad det beror på. Hur som helst, man har uppmärksammat, vi på Östersjöcentrum har uppmärksammat det här problemet. Ja. Den här frikostiga dispensgivningen där man har tillåtit de allra största båtarna att komma in väldigt nära kusten. Och jag tror att när man lyfter fram det där i ljuset, då kan det hända saker. Då kanske det är fler som kommer och tycker till. Men vänta ett tag, det där var kanske inte så klokt. Vi kanske behöver tänka till där. Jag hörde att de hade till och med varit inne i Torö Stenstrand. Så nära man kan smalla. Mm. Så havsörnar och stortrut var ovanför de stora trålarna. Hopp. Det är långt in.
Men vi är ju nästan klara. Vad säger du, Anders? Har du nu något slutord? Nej, alltså lite för att hänga på Charles där också. Det är ju det är lite vikten av det här som du nu kallar rädda strömmingen. Att vi liksom sätter spotlights på de här sakerna. Även om det inte ska förta helheten, mångfalden, jobba med, som jag tycker ändå, försiktighetsprincipen överlag. Så är det väldigt viktigt att vi gör det. Samtidigt som vi håller på med den här breda, allmänbildande, som förhoppningsvis också sätter tryck på politikerna i förlängningen. Men det är ju tufft, för det är ju komplext. Men det är väl det vi kan göra. När vi ställer oss på bakbenen och säger, hur fan kan de göra så här? Då är det ju något verkligen som kan engagera många. Absolut. Ja. Vi ska engagera fler. Ja, exakt. Och det ska ni också göra, vet jag. Och det ska ni också förmoda snart. Vi gör det vi kan. Det händer vi kanske snart fram i augusti, september kanske. Ja, absolut. Och vi kan börja med att skydda lekplatserna. Va? Absolut. Det kan väl ingen vara arg. Nej, men vi kommer ut med en sorts ny rapport nu i veckan. Då, så. Vi håller på hela tiden och tar fram jag idéer. Förstår att det gör det. Ja. Det är bra. Men vi tänker inte ta semester. Jo, det här tar på krafterna. Ja, man måste ja, återhämta sig. Ja. Och vi ska tacka för att ni har suttit och lyssnat, kära vänner. Östersjö, blues, rock och blues och magi och rädda strömmingen. Hela del 1 kanske det här var, vi vet inte precis. Riktigt. Tack ska du ha. Härligt. Hej då. Sista torsken var fångad, dök jag upp från botten. Sjungande blues, stånga havens skadetröskor. Vem äger haven? Bell of the sea has just begun. Bell of the sea has just begun. För att rädda fisken kvar måste fler börja slås. Industrifisken tar allt och lämnar tomheten kvar. Vem äger haven? Bell of the sea has just begun. Bell of the sea has just begun. Has just begun. Bell of the sea has just begun. Fisket idag och låt oss få något kvar. Fisket skövlar.